Falcon Sage. Stjärnmor MoJ4. Du vet, eftersom du är bott på till alla Stardarlings så får du vara med de andra tjejerna också. Åh, fröken Sage, inget är viktigare för mig än att din dag börjar månar och stjärnor bättre än alla andras. Tack så mycket, MoJ4. En kopp med Sing och din favorit Ossifruktmuffin, fröken Sage. Supernova! Åh, tack, MoJ4. När önsklingar får hicka så botas det med... Ett. De håller andan. Två. Sväljer en sked med socker. Eller tre. Blundar, håller andan och tänker på zebror. Perfekt, fröken Sage. Tack för att du pluggade med mig, MoJ4. Nu vet jag att det kommer att gå bra på provet. Saturnus ringar! Hon älskar mig!